Nu, trotten. Kolla när jag blåser förbi mesen från Saturnus. Yeah! Yeah! Så är jag. Jag är den tuffaste knutten i hela vida universum. Oj, oj, oj. Blygast också. Ah, det här är livet. Inget annat än rocka och flatt och gapa genom kosmos. Vi har absolut inga problem. Sir, målet är identifierat som cyklodront under cykeln som endast används av grottmössor från planeten Mars. Omöjligt. Blev inte alla marsianska möss utrotade under vår ockupation av Mars? Jag undrar. Gunnar, spräng skeppet till de sju spridda galaxerna. Någon där ute gillar oss inte. Ja, och någon påminner väldigt mycket om Plutarian. Jag känner lukten härifrån. Det ser ut som om vi stött på en av deras jagare. Sänk dem. Vad säger du om att vi grillar fenorna av dumskallarna? Gör det. En grillad fisk kommer strax. Åh nej! Vincent, det går bättre om du skjuter innan vapnet flyger ut genom dörren. Jaså, timing är allt. Då vad gör vi nu? Det är enkelt. Vi går ner. Passa på och kör. Jag visste jag skulle ha kört med servostyrning. Wow! Hotande förintelse! Vilken njutning! Mordo, var redo för utskjutning. Killar, jag ska lära er en sak. I det här vilda och okultiverade universum finns bara tre saker att lita på. Bulan, bröder och bågen. På med hjälmen. Det är dags att gasa på och köra! Och nu när Chicago tar över! Kokta makaroner, vad är det där? Oj, vilken mottagning! Vem sa att vi var på väg? Lägg ner, Vinny. Vi menar inte att ställa till besvär. Okej, killar. Kör! Hit med pengarna. Nu! Tjena, Sötnos. Du tänkte väl inte göra någon illa med den där saken, eller? Nej, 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 sir. Bra. Så om det inte gör dig något. Bingo! Jag måste gå nu. Jag tyckte att min mamma ropa. Kul trick, eller? Tack så mycket! Varsågod, ta en korv. Korv, va? De har jag hört talas om. Jag testar den. Ta ett lugn, kompis. Ursäkta, men har du någon stark senap? Ser du någon utväg härifrån? Den vanliga. Vi kör.
Stanna upp. Lyssna här. Trasigt djur. Ingen fara, Sötnos. Vi hittar en reparationsverkstad och jag fixar det bara. Pronto. Nej, jag vet inte jag. Vi har kört på tre gator och inte sett någon verkstad. Fortsätt leta, Modo. Hörrni, det är något väldigt bekant med det här stället. Och det är inte något särskilt trevligt minne. Jag menar, kolla bara. Inget annat än miltals djupa kratrar och raserade byggnader. Ja, men se ljust på det. Vadå ljust? Det där ljuset. Jag kollar läget. Tala om för din slämmiga chef att jag bryr mig inte om hur rik han är. Sista chansens garage är mitt och inte till salu. Nu blir det inte smart, tjejen. Herr Lindberger vill ha marken. Och det herr Lindberger vill ha, det får Lars Lindberger. Lyssna, din övergörda lortgris. Du har 10 sekunder på dig att lämna stället, annars gör jag dig illa. Åh, oh, jag skakar, tjejen. Ser du hur jag skakar? Ge dig bara iväg och tala om för din vidriga chef att han inte är önskvärd. Va? Spelar roll. Den behövde i alla fall smörjas. Du börjar faktiskt gå mig på nerverna. Nu kanske du ser herr Lindbergs generösa erbjudande på ett annat sätt. Hörru, polan. Varför låter du inte kvinnan vara? Och vem ska hindra mig, pysen? Vem ska hindra mig? Det är bara förnamnet, grabben. Jag ska göra det. Nej! Vad är det mer än har lille stackars bebisknutten slagit sig? Res på dig och slåss till fegis. Vad är du? En man eller en mus? Va? Mus. Har du problem med det? Vilken sjaskig ställe du har här. Det är fullt av råttor. Råtta? Min mamma födde ingen stinkande råtta. Är det förstått? Dags för svansföring nu. Nu fäller vi den här dumskallen. Gör vi en Bernice, sötnos? Hjälp, och jag kommer inte gälla det här. Snacka om hala kunder. Ja, de kan kalla honom oljekungen. Kung, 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 över olja, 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 killar, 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 ni sjunger falskt. Vad gör du nu när vi sjunger så fult? Jag ger upp. Mår du bra, frun? Kom inte närmare, du. Oh, nej, lugna ner. Vi vill bara locka bågen. Åh, oh, visst, snälla. Snacka om att vara otacksam. Jag fattar inte det här. Jag har just blivit räddad av 3 stora... råttor. Möss, frun. Vi är möss. Möss? Och förväntar du sköldpaddor, eller? Möss. Med antenner, läderkläder och motorcyklar och... Glöm inte vår manliga karaktär. Jag har sett bättre. Kanske, men inte sån charm. Var i hela världen kommer ni ifrån? Mars. Mars? Mars. Mars? Jag tror det ekar. Jag tror inte hon gillar svaren. Mars, jaha. Det tror jag inte på. Nu får ni faktiskt förklara er, killar. Okej, okay, du, det är en lång historia. Alltså, vår planet blev invaderat av ett avskott som kallas Plutarianer, va? Jag ska visa det. Plutarianerna vill ha vår mark. De har förstört sina egna naturtillgångar, så de åker runt och har dagbrott i kosmos. Sprängde de planeten? Nej, de köpte planeten. Rev ner den i delar och fraktade marken till Plutar. Ja, musbefolkningen kämpade, men de flesta av oss klarar sig inte. Modo här förlorade sin arm. Vinnis halva ansiktet skadades, därför han har en mask. Ja, men det går bra, för det som är kvar är definitivt material i första klass. I drömmarnas land, Pysen.
Vet ni, så som ni beskrev att de här pluritarianerna gjorde med er planet, borde ni kolla in det här. Så som det ser ut skulle jag tro att de är här. Ah, Chicago. Snart kommer all värdefull jord att vara min. Sen New York, Paris, Hamburg, Detroit. Ja, kanske inte Detroit. De där motorstäderna är lite för häftiga för mig. Men en dag... Ledsen, chefen. Smörjan, kära vän. Ja, chefen. Du kladdar ner min matta! Ledsen, chefen. Var det svårt att få bra folk nu för tiden? Nå, som jag kommer ihåg det skickade jag iväg dig för att köpa sista chansen garaget. Är det korrekt? Ja, chefen. Jag förmodar att du var där för att skrota det. Ja, chefen. Men varför är det kvar? Det var inte mitt fel, chefen. Eders, du förstår, det kom tre stora möss. Möss? På motorcyklar? Ja. Inte igen! Jag fick nog av de där revolterande gnagarna från Mars! Carbuncle. Ja, stora ostighet. Kommer du ihåg mössen som rymde från din bunker på Mars? De tre ledarna från det patetiska upproret? Oh ja. Mycket irriterade. Jag hade precis börjat med experimentet på dem. När de helt plötsligt stack. Det var verkligen förargligt. Doktor, vad sägs om fyra? Bara, kan jag klappa stereo? Ach, håll tyst! Carbuncle, lyssna nu! De tre rebellknuttarna har kommit till jorden och jag vill veta vad du kommer att göra åt detta! Ja, ers keddarostighet. Om ni vill fånga en mus måste man bygga en bättre musfälla. Utmärkt! Nu behöver vi bara vetet. Stängt! Så, nu ska det funka. Ja, inte illa. Du är bra på mecka båge. Bäst i stan. Förresten, era vapen ser ut att behöva lite förbättring, så jag fixar till dem lite. Fixar? Hur då? Sådär. Ah, jag gillar det, sötnos. Jag gillar det. Tack. Ditt bifall betyder allt. Jag måste hämta prylarna innan de kommer i fel händer. Jusa, jusa, jusa! Det är som får fullt och gasa på trycket på WBKR. Sedan Yoshi Brown bangar huvudet med metal rock and roll från Guns N' Roses. Ah, vad var det jag sa, killar? Söta Georgie Brown är den sämsta DJ:n i universum, eller hur? Söt. Men vad är det Charlie sysslar med? Ja, mjutsepolare. Kom ut med era storkänder. Jag har någonting åt er. Det är en fälla! Håll tyst nu! Kom igen, vad är det för fel? Har kanske tagit svansarna. Oj, ja, men det grabbar aldrig dörren. Släpper oljeskum. Om du rör mig så drar jag i snöret och din vän försvinner så här. Då så, bröder, vi rullar. Nu, killar. På tre. Vi kanske ska tänka över det här innan. Kör på. Åh nej! Sötnos, visst har jag stil, eller hur? Du har dålig andedräkt. Du har ätit vitlök, va? Nu är vi där igen. Ingen tacksamhet. Tre mot en är inte rättvist.
Lyssna noga nu, Holly Skum. Ge bara din chef ett meddelande för oss. Vad då för något? Tala om att Biker Mice från Mars är i stan. Att festen är över. Uppfattat? Ja, jag tror det. Bra. Det är dags att åka nu. Åh, nej! Inte igen! Ja, precis som hon säger i baseball. Slå till. Här kommer skruven. Och kastet. Pellinburger kommer inte att gilla det här! Yeah! I space. Kan inte någon göra någonting här omkring? Måste jag göra allting själv? Ja, er stora ostighet. Din musfälla var ingen succé. Om du inte kan ta hand om de här gnagarna så är vi slut på den här planeten. Ja, om man har råttor på hjärnan så finns det bara en sak att göra. Förgöra dem! Charlie säger att det är här vi hittar Lawrence Limburger-clownen. Det är dags att avlägga visit. Slagläge, bröder. Vi ska råka väggar av stället. Hej, vilka festligheter! The Rock, jag vill ha en sån! Vad är det? En attack! Aktivera försvaret! Grabbar, jag tror inte att Limburger uppskattar att vi kommer och hälsar på. Whoopsie, sällskap. Splittring. Varför kan jag inte bli av med den här ohyran? Va? Det är så svårt att få bra folk nu för tiden. Jag vet. Det luktar plutarian. Säger du det? Jag måste gärna slaga luftkonditioneringen, tror jag. Carbuncle. Ja, min pojke. Så väldigt snällt att du kommer ihåg. Nu kommer jag ihåg alltid. Jag kommer ihåg hur du tog min arm. Men jag har fått en ny nu. Ser du? Ja, mycket intressant uppfinning. Och tala om uppfinning. Jag har en som ni nog vill se. Ett förgöraren. Hasta la vista, gnagare. Se där. Det ser ut som om vi ska säga adjö till våra gäster. Ja, det har varit så trevligt. Men det är dags för oss med lite rock and roll. Ge järnet, bröder. Ni killar tar in Burns fån, tror att jag tar en stora kille. Vilken klen typ. Det ser ut som jag har fångat en stor fet råtta. Otur för dig, kompis. Det har varit härligt, men nu släcks ljuset. Yeah! Dubbelt upp! Kom och ta mig, plåt i glas. Återvänd skränd, hotta!
Jag kommer tillbaka. Vi skickar ett vykort. Det kommer ta lång tid att laga metallkaset. Typiskt. Jättebra. Ni är fast här på jorden, så den duger nog som gömställe så länge. Här i tavlan. Varför inte? Lindberger och hans oljiga fånar letar aldrig efter er där. Hon har rätt. Det är riktigt. Nu när vi är samlade allihopa, vad säger ni om att käka lite mat? Jag vet ett jättebra ställe i stan. Men kom igen. Jag tror att vi är egentligen. Ja, möss. Jag tänkte mer på några pucko och ett par korvar. Okej, killar, då sti... Och du åker med mig, sötnos. Vilket motbjudande charmigt exempel på stadens underklass. Smörjan! Ja, boss. Vill du ombesörja att allt det här likvideras? Är du snäll? Förstör allt! Ja, förstår, boss. Och förresten, kära vän. Såna här ställen är ofta fyllda med råttor. En perfekt plats för operation råttfälla, eller hur? Jag fattar, boss. Den här drar bort säkert till sig med att sluta det riktiga betet. Charlie, måste vi göra det här? Ja, kom igen nu. Vi hade ett golvskurning på schemat i vår skola. Det var ni som spillde transmissionsolja. Dessutom är jag upptagen. Nödläge, nödläge. Eld och explosioner mellan 15 och J-gatan. Charlie, kom igen bröder, vi drar. Nej, det gör ni inte. Den här gången ska jag vara med. Jag har den. Ledsen Charlie, gumma. Men det här är en mansjobb. Riktiga män. Så som vi själva. Speciellt jag. Håll ställningarna. Vi kommer sen. Gasa. Och kör. Vilka möss. Oj, någon har verkligen lyckats här. Ja, jag slår vad de här spåren leder till den stora osten Limburger. Hjälp! Någon har fastnat, kom igen! Vi är lurade, det är ingen som är fast här inte! Det fixar jag, bössar! Jag kan inte... Vi fångar det. Snacka om bindande manlighet! Wow, vilken pudding! Ha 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 ha
Tack, bra jobbat. Snygg hoj. Snygg klädsel. Vad säger du, vill du se när jag klonar några skurkar? Modo, se om du kan fixa brandbilarna hit. Inga problem. Kör på, kör på! Yeah! Jasså, jag kan också göra så. Känn dig som hemma. Nos, du är gudomlig. Vem du än är. Jag vill inte vara med längre. Nej, vi visar dem. Va? Bruden, var tog du vägen? Hej Charlie, vi är hemma. Vad fräsch ser du ut. Finns det mer läsk? Så ni räddade staden igen. Tvivlar du? Du, vi räddar inte bara stan. Utan vi träffar också den häftigaste knuttebruden i hela universum. Jippi. Du, hon var tuff. Hon var ball. Hon var tuff, hon var ball. Hon var tuff och hon var ball. Och jag vet att jag är. Åh nej. Smörjan. Du misslyckades igen! Nå, jag har inte tid med det just nu. Plutark är i väldigt behov av petroleumprodukter. Här ser vi nu. Harbuckle! Ja, ett möjlighet. Jag behöver olja, massor av olja. Till torsdag. Stadens raffinaderi har nog mer än tillräckligt ens kungliga ystighet. Jag vet exakt vem som ska hjälpa oss med det. Frätande frossan till er tjänst, partner. Frätande frossan har en unik förmåga att få metall upplöst vid beröring. Raffinaderiet blir slagg på sekunden. Fungerar din fina talang även på annat skrot som motorcyklar? Klart som korpsbad, partner! Excellent! Det här verkar vara rätt! Okej, partner! Låt oss sparka igång. Inte visste jag att de hade gjort en Beatles-låt. Det var ingen sång, det är ett nödsamtal. Indikatorerna säger att det kom från raffinaderiet. Vi sticker. Glöm det Charlie, det här är ett macho-muskel-he-man-jobb. Glöm det. Läs på vetenskapen om hjärnor du. Du, det är för ditt eget bästa Charlie, du kan bli sårad. Den där maskerade motorcykeldamen kanske där. Ja visst. Honey, om hon kan, varför kan inte jag? du Charlie, vi tycker att du är den bästa bågenmekaniken på den här sidan Mars. Men maskerade motorcyklister är något speciellt. Du måste inse så att det kostar på en del att göra de sakerna som hon gör.
jag hoppas du hör vad du säger. Jag borde spela in det. Ja, apropå inspelning, du har väl mer i kameran, Vinny? Visst, brorsan. Måste börja spara mina bedrifter till de efterkommande. Okej, det räcker nu. Vi sticker. Ett sånt gäng med dumskallar. Jag hörde att ni killar inte använder dörrar. Oj, oj, oj. Det är samma gamla gäng igen, plus en till. Wow, jag visste inte du kunde räkna. Jag vet kanske inte allt om matte, men jag vet hur man slår ihop saker. Jag tror det är dags att slå ner de här prairiehundarna till rätt storlek. Det känns som om Limburger sitter på mig. Säg hej då till rottracet, Lysen. Låtsas du som låg bakom mig, va? Det kommer jag inte gå på. Jag måste fixa livförsäkring. Du, vänta! Jag vill tacka dig! Hon är tokig mig. Det är sent. Wow, damen. Vilken rättskaffens häst du har. Jag skulle gärna vilja titta till din båge någon gång. Åh, vilket mästerverk. Och föraren är inte så dålig heller. Dags att utrota ohyran. Den där är farligare än en haj med en kulspruta. Bäst vi går och fiskar. Vi leker med de värsta motorknuttarna från Mars, era metallskallar. Jep, så sant. Sluta fladdra omkring, fettsäck. Rensa undan insekterna. Håll dig undan från kortorna. Du håller dig undan. Ja, jag satsar på den stora. Det måste se bra ut. Kom nu, jag ska imponera på damen. De kommer ramma oss. Beget! Kasta loss, tjejen! Wow, vi har fått den på kroken. Vilken torsk. Den här behåller vi. Ta oss härifrån, din idiot! Vi är för tunga, jag måste duffa lasten. Jeho, där rök den! Vad är raketknappen? Är det den? Hör ingenting mer nu, vi måste ut härifrån. Pang! Charlie kommer aldrig att tro på den som flank undan. Ja, på tal om det, vad är den maskerade bruden? Det var stack igen. Jag kanske är för tuff och för vacker och så. Hon blir nervös. Ja, visst. Eller kan det vara din otroliga ödmjukhet? Kan vara det. Wow, grabben har större ego än Limburgers baksida. Jag hade i alla fall den här igång. Nu åker vi och framkallar filmen på prinsessa. Det var på tiden. Jag har annat att göra, hörni, dessutom. Jaha, vilken kväll! Vilken bråk! Vilken brud! Vilken båge! Vilken hög med... jag förmodar att fröken Underbar var där ikväll. Det var hon. Jep, den damen kan fit, helt klart. Men en sak jag är nyfiken, alltså. Hur kan den maskerade bönan alltid veta? De här är kalla. Men ursäkta mig. Du kan ju alltid be din donna till vän värma upp dem. Himmel och plättar. Var det något vi sa? Misslyckande igen. Om jag inte snart skaffar fram en stor last med olja kommer den stora ledaren att låta det gå ut över mig. Nu måste jag hitta en annan källa. Menar du typ ett oljefält, boss? Olja. Rå olja. Jag har det! Ett oljefält! Jag går rakt på källan, ja. Faktiskt, jag är ett geni. Ja, Carbuncle. Blir
samvetsfullhet? Jag vill ha ett oljefält, Carbuncle. Allihop. Inga problem och storighet. Jag har faktiskt precis i denna stund fått infrätade frossans rostomobil. Hoppsan, jag är alltså ledsen. Den ger oss möjlighet att förstöra varje borrtorn på ett oljefält och producera mycket spill för er som ni kan suga upp och skicka till Plutark. Excellent. Och om de nederlands bajkmajs med sina cyklar skulle gå upp igen. Ta för grabbarna, se hur roliga deras fina bagar är. Lägg bara en pillar av slag. Det är som lite smart gold, Texas tea, olja, alltså. Ja, olja till Plutark och pengar till våra bröskor. Nu jobbar vi. Yeeha! Jag är jugger en rosterkjul. Ta dem, frossan! Rasta i fred! Oj, oj, oj. Den där maskerade bruden är en tvärhet bågebrud, alltså, va? Och bropelare, hon är nästan lika tuff som jag. Nästan. Din tur, Vincent. Såg ni hon bara hoppa med bågen, va? Nej, det var ju min sista pjäs. Tycker du det där är att hoppa? Kolla här. Hopp, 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 hopp. Yeah. Hopp, hopp, hopp. Hopp, hopp, hopp. Vem har sagt att Kina schack är ett lugnt spel? Jag har märkt att inget av våra spel är lugna. Hoppas vi inte väckte Charlie. Nej, hon sover. Vad är det? Morsesignal. Vad säger den, Modo? Den säger... Wow, hon vill att vi ska följa efter. Jo, jag följer efter vad som helst. Sötnos! Ska vi säga något till Charlie? Nej, hon sover som en stock. Låt henne göra det. Det gasar och kör. Det är bajkemajs. Och deras buntas till vän. Ta det lugnt med det där. Inte ens all olja i världen stoppar hans rost. Börja jobba från sallsmörjan och jag tar hand om kräken till gnagare. Uppfattat! Håll dem upptagna så fixar jag och Rusty huvudbartornet. När den har försvunnit har ni mer olja än ni någonsin kan tänka er. Jag har just maxat den här ju. Så du vill leka råtta? Nå, här finns det lite skoj som jag har gjort bara för dig. Åh, sällskap. Sluta, kärn. Alltså, jag är en mus, ingen liten kanin. De här monstren är inte smarta. Kom nu killar och ni med damen. Jävlar, kan till och med strimla de bästa. Kom igen nu bröder, frossan är nästan vid oljeborrtornet. Det är bäst vi åker. När oljeborrtornet exploderar kommer tryckvågen att blåsa bort ohyra för gott. Nu ska vi se om smörjan hoppar i galen tunnel. Vi låter dem rulla. Jaså, här ska ni få det, sir. Tack så spränger dig, store vän! Åh, my hell of heaven!
Tror inte att det här är ett bra tillfälle att be om löneförhöjning. Så, det där lugnar ner dem ett tag. Bröder, titta! Åh, nej! Charlie, vakna! Den maskerade bönan är skadad, hennes hjärn smälte. Kom, vi försöker få av den. Vi behöver hjälp. Charlie! Charlie! Hej, killar! Förvånade! Charlie! Men hon, du... Jag är bara vanlig, va? Är bara i vägen. Är det inte det du sa? Oh, du borde ha sagt något. Jag gjorde det, era underbara pälshjärnor, men ni lyssnade inte. Det var min nya bågeprototyp för Washington. Jag tänkte att jag skulle testa den och bevisa något för er drömlar på samma gång. Ja, du lyckades verkligen. Jag och min stora trupp. Japp. Din fot får mycket väl plats där inne, om jag får säga så. Du, vi skyller en ursäkt. Absolut. Men Charlie, jag menar, orsaken till att vi inte vill ha dig med är att du kan bli skadad som nu. Och jag vill inte det. Modo, du och killarna tar risker. Saken är att jag blev inte skadad för att jag är kvinna. Jag blev skadad för att jag gjorde något farligt. Åh, aj. Och jag tror att jag drar mig undan ett tag. Ja, du har ju visat din mening. Jag förmodar att ingen av oss kan drömma hunden efter åren. Även om den är läderklädd. Snälla! Men vad händer med Limburger? Det är synd om han ska klara av att förstöra allting. Jo, när vi åkte hit skickar jag ett paket. Specialkurir. Vad är det här? Nej! Och jag kanske ska börja göra något annat. Vinny, Moto, biker mice on battle bikes with the firepower to stop the evil Plutarchians. And now, make way for Throttle's blazing cycle. With a blazing back wheel of power, just pull the ripcord and the blazing cycle goes the distance. Blaze on, bros. Blazing cycle, rock and ride. The biker mice from Mars Blazing Cycle. Additional figures and bikes each sold separately. Batteries not included. New from Gloob. Throttle, Vinny, Moto, biker mice on battle bikes with the firepower to stop the evil Plutarchians. Catch this, Carbuncle! Gets me every time! Step his way, Exasius Vermin! No way, fish face! Grease fiddle, grease him! Grease this! Whoa! Time to rock and ride! Biker mice from Mars, bikes and figures, each sold separately, new from Galoob. Someone stinking up Quigley Field. Lawrence Limburger. You know what that means. Let's rock and ride. Yo, catch this, fish face. Next up, Grease Pit. Clean up your act, sludge ball. Quigley Field scoreboard, where biker mice hang out. Shooting hoops, pumping iron. Non-stop biker mice action. Is this place cool or what? Biker mice from Mars, Quigley Field scoreboard playset. Figures and bikes each sold separately. You put it together, new from Galoob.